Peter, is dat? Lees erop! Goed om het naar de lossen. Ai, dat komt hier. Zit hier! Kom een sigaret, alsjeblieft. Nee, niet roken, niet. Dat was hem. Ja. Dus we zien hem. Waar is hij niet? Arvidsson. Arvidsson, hoe många är du? Boxan, Arvidsson, 18 nu. Boxan, det var ingen bra namn. Det är bra. Det är Boxan, Arvidsson, 18 nu. Håll käften nu. Då är jag. Förhören med Arvidsson började klockan... Ja, jag kan inte klocka så väl, men det tror jag de vet. Adjö, hej. Det låter käften. Ingen vidare där. Ja, berätta er historia nu då. Jo, det var så här va. Jag kom gående en vanlig söndagmorgon klockan 18.00. Jag kan heller inte klockan bra, men i alla fall. Så fastnade jag i klockgallret och rätt som var så kom en snut och drog över mig 18 gånger med bilen. Han bara körde och körde och körde. Järnligt med bilen över. Och hur fan sådant det var. Och sen så kom han och drog till med batongen. Så jag tappade 8 kolapapper i näsan på honom. Och då började han frusta och fräsa. Så han bara, snor över hela gatan. Det var inte alls bra. Så jag halkade till där igen och halkade in i polisbilen. Och järnligt till polisstation. Och där va, så fastnade jag i dörren. Arvidsson, och det var inget bra. Ja. Ursäkta, jag men... måste tyvärr beklaga, men... Vad var det du sa egentligen? Ni har gjort er först kommer ni upp ur kloaken och anfaller 13 polisbilar och kör av dem 3 gånger. Och sen slänger ni kolapapper. Det! Ja förresten, jag! Ta bort den där jävla bananen! Ni ska fan inte komma här! Det var det... Jag tror det är bäst att ta en klunk för sken på det här, ja. Det är klart. Ska det vara en klunk för sken? Ta till den där! Ni har rätt steg på det här. Det går inte i längden. Ni har inga riktiga bevis mot mig. Du har inte. Vem har tagit filmen? Hjälp! Vad har du gjort av filmen? Jävlar också! Ni kan ju inte det här. Ni är ju ingen riktigt bra inspektör. Det går inte i längden. Nu skit jag i det här, fy fan. Ni är ju så klok. Fy fan, så Daniel. Fy fan! Ni är inte klok för helvete! Arvidsson! Jag lurar Arvidsson! Den jäveln, jag ska inte ta tag på honom! Fastna i snön! Hjälp Arvidsson! Jävel! Jag ska inte ta tag på honom! Jävel! Vänta nu!